Jo, det är jag, Jens Schneider. Yes, ska på fest idag och med jobbet, så förberedde mig lite grann. Yes, gjorde lite frillan och slängde sopor nyss. Yes, och just nu så sitter jag vid dator och chillar lite grann. Väntar tills en kompis ska ringa och kanske hämta mig, köra mig till festen. Yes. Dator här. Klockan är 16:30. 16:30, så festen börjar klockan 18:00 på en restaurang som heter Lilian, tror jag. Ja, den heter så, tror jag. Så yes, hoppas att jag kommer kunna filma där inne på restaurangen. Så yes. Så jag är på festen nu. Så här är maten. Yes. Så ser det ut. Så det är ganska stort här. Yes. Så ses vi snart igen. Jag är på festen nu. Så yes, som sagt. Så här ser det ut. Där. Så yes. Så jajamän. Yes, då är man hemma nu igen. Så ja, var på festen. Det var skitkul. Dansade lite grann, åt lite god mat. Och jag träffade lite folk som jag känner. Och sen åkte jag buss till centralstationen med en arbetskamrat. Yes, så jajamän, så tänkte jag avsluta här lite grann. Så ja. Ses vi någon annan gång. Må bäst. Hej då!